Semifinalen mot Nordkorea redan i andra set, men missade fyra matchbollar mot Lee Gunsang. Sverige i ledning 2-1 över Nordkorea. Vi servar nu. Här tog han chansen och gick till attack direkt. Kan han behålla initiativet här? Ah! Ah, det är fenomenalt, Lee. Han höll sig kvar i bollen och kom in och kontrade. Och Gio börjar bli lite trött nu faktiskt. Ja, nu har han fått kämpa för poängen i sista. Han ligger hos anläget tillbaka ett par, tre bollar mer i varje boll än han gjorde ett och ett halvt set. Känns i armen det här. Känns i skulderpartiet. Bröstmuskeln. Ja, det är bra. Jag snurrar han runt på Lee Gunsang med en rak forehand. Ja, den är svår att vända över. Han måste flytta fötterna samtidigt som man ska vrida kroppen. Det är mycket, mycket svårt. 2-poängsledning för Wallen nu. 4 poäng till seger. 3 poäng till seger. Och Gio har fördelen av att kunna serva hemsättet så småningom. Inte alls oviktigt. Vänta inte Gio. Strålande. Det är 16-19. Vilken längd han har på bollen, Lee Gunsang. Den tar på den vita. Den var lite kortare, men de övriga bollarna är väldigt långa. Och den lite för lång. Det är 19-16 till Wallner i skiljesätt. Det är svensk 2-1-ledning. Det är Kina i VM-final imorgon kväll. 2 poäng till för Wallner. Och Sverige är i final också. Bra. 4 matchbollar. Det hade Wallner också i föregående set. Men skillnaden var att då var de inte i klump. Utan då var de var för sig. 3 kvar. Ja, det är rätt att riskera någon här nu och gå på attack. Så det synner inte sitter. Det är möjligt att det var ett matchboll. Jag skulle se att han går på attack på den här också. Han är ruskig den här Lee Gunsang. Nu har han klarat 6 matchbollar. 4 i andra set och 2 i detta skiljesätt. Riktig holmgång det här. 2 kvar, Wall. Bra surr det där. Det är en mycket bra surr. Och det är en bäddar för seger. Jan-Ove Wallner som inledde med förlust mot Kim Song-Wi avslutar denna semifinal med att besegra Lee Gunsang. 21-18 i skiljesätt. Sverige är i VM-final. Peter Karlsson, obesegrad och utan setförlust inför lagfinalen mot Kina, har förlorat första set mot Kinas Wang Tao och är bara 2 poäng här från sin första förlust. Kina spelade ett högt spel genom att placera defensivspelaren Wang Tao som etta. Det hade inte den svenska lagledningen och inte Peter Karlsson räknat med. Matchen blir ovanligt lång. 35 minuter. Nitton lika. 2 poäng till. Backhand. Yeah! Oj! Han tar den också. Då är det bara 1 poäng kvar. Peter. En enda poäng till. Och du har vänt. Sättet. Och kvitterat.
Kadettet. En enda poäng. Det är makalöst. Det är snudd på enastående. Här skiljer set 18-15 till Peter Karlsson och egen serve. Tre poäng till, Peter. Nu kan ge Sverige ledningen med 1-0. Och så får han utdelning på serve direkt, precis som han fick i just detta skede i andra set. Servspecialisten Peter Karlsson. Två poäng till. Han har fem stycken matchbollar. Ja, det är bra gjort. Bang Hao är ju upp och nosar honom i ryggen. 15-16. Fyra poäng i rad. Vann han där. Ska han avsluta det här setet på samma sätt som han avslutade det andra? Ska han ta fem i rad? Fyra matchbollar kvar. Ja! Saken är klar. Sverige leder 1-0. Du kan sätta den ner och ställa. Peter Karlsson obesegrad i lagtävlingen. 9-0 i matcher och 18-1 i set. Den andra matchen, världsettan Jo Wallner mot världstrean Mavenge. Jan-Ove Wallner är riktigt illa ute. Har förlorat en match i lagtävlingen. Är här kanske på väg att förlora sin andra. Mavenge har matchbollar. Wallner servar. Yeah! 2018 till kinesen blir 2019. Mavenge har ytterligare en matchboll mot Jan-Ove Wallner. Gio klarar också den matchbollen och 20 lika. Mavenge servar. Och ytterligare en matchboll för Mavenge. Och saken är klar. 22-20 och 1-1 mellan Sverige och Kina. Jörgen Persson har vunnit första set över Wang Tao med 26-24. Men även i den tredje matchen så blir det ett skiljeset. Mycket bra serve av kinesen. Fantastiskt bra ut i detta läge. Lång, fräck, svår. Det är motsatt effekt för Jörgen. Han vågar inte gå in på de halvkorta nu. Ja! Nät ut. Ja! Får han ut. Och Jörgen är 2 poäng från att i Sverige ledningen med 2-1. Fina serveturer av Jörgen, bestämda, lägger under hela racketen och får mycket underskruv. Det är
sex stycken matchbollar för världsmästare Persson. Det är fem kvar. Sweden 2015. Nu har han egen sorg. Det känns som en trygghet. Ja, han har servat bra. Viktigt att de blir korta. Fyra matchbollar kvar. Det är Jörgen som styr spelet. Det är Magtau som reagerar på Jörgens bollar just nu. Ja! Det är bra. Det är mycket bra. Det är mycket viktigt. Det är oerhört viktigt. Dags så för Wang Hao igen. Nu mot Jan-Ove Wald. Gio har vunnit första set. Kinesen Wang Hao såg till att det här blev en mycket underhållande lagfinal. Wallner får kämpa, slita, jobba för poängen. Wang Hao har skaffat sig setbollar 20-17. Jan-Ove Wallner avgör i skiljeset genom att vinna fem raka bollar i mitten av setet. Fåran ifrån backhandhörnet, diagonal, där. Ja, det är den hårda attacken mot mitten som bäddar för den poängen. Och den serven bäddar för 17-11. Fyra poäng till och Sverige har ett VM-guld. Ja! Ska vi bli världsmästare så blir vi det i kanal 1. Nät ut. Jan-Ove Wallner och Sverige är två poäng ifrån VM-guld. Ja, det är en härlig underhållning. Han har bjudit på Geo. Vi kommer till tittare. Så ska ni veta att vi kommer nu ifrån TV2 till kanal 1 för att se upplösningen, förhoppningsvis upplösningen på denna VM-final i bordtennis mellan Sverige och Kina. 2-1 till Sverige. Kan bli 3-1 seger om Wallner vinner två poäng till innan Wang Hao, motståndaren, slår in för många forehands. 19-13. Den här VM-finalen började 10 minuter efter 7. Den har pågått i 2,5 timmar. Det har varit 3-sets-matcher genomgående. Och Anders Kjusrum, förbundskaptenen, vill se ett slut. Nu har Sverige och Wallner 7 stycken set- och matchbollar. Då ska det väl kunna ta slut. Sverige har på nytt vunnit VM.